Så får vi den se välkommen till första finalen i den till finalen Chark kvinnor och vi får börja låta på spelarna på padden. Ja, så har vi fyra spelen. Birke Sigovat ur Aja Darfela. Vi kan komma ihåg att se Hanna Darfela då hon är visst nog skiftspelare detta kan gå där. Och börjar till nästa spelare någon som kommer ur Sandöjne. Ja, det var så Annika Johansson ur Team Sandøy. Här för så lugga hit upp en låt och tar kasta isne vidare går närmast bollat något här för vidare för börjar första sättet och här vi isne ett mål avgörande sätt i distan. Vi kunde nog se att vi har två helder och vanta spelare i finalen. Ja. Vi hade vanta att se Lydia Smi här som att i år annar beslä hade vunnit nästan alla kappingar under vi ju. Men hon tappade så för det motor just bästa för att vi Vi
Vi kommet igång vid första sättet i finalen till kvinnor. Första finalen ska ni där. Ja, nu finns ju Jan Gillion vi så innan här och Jan Christian är färdig på paddeln där uppe. Katafua. Och vi måste se att här vid har två damer här som vi inte har sett till show för någon. Kan se du Jan är det raskare lite i köra sen i den. Ja. Men Annika är kommer väl vi och i de sista kappen så var det på Punter FM. Och att det ska vara hon som slår nu är nog kanske annars som heter det. Rakt inte vi. Det var nog bästa som slog Lydia ut ja. Bästa och Lydia. Bästa vann 4-2. Och bästa har så lite var 2 sammanlagt i år men nog så länge att han för Lydia. Men Annika vann en 13:e mot Majbritt som var förmästare i 2016. Ja, hon vann oväntat då. Ja, ta vann hon oväntat, ja. Kom in och ett är på Westminster rätt. Ja, det var det. Men hon tills vi snägga sättan i år så det var nej, hon är visst nog bara vid träffen när vi och ta var vi Majbritt klarade sig väl det för klarade oss vi visst ästen väl i backaspelen men så kom hon inte mer än till tappt vann med Elisabeth och tappade så Annika i tattar semifinal så vi fick han inte på scenen spel där men nu så är det först och huvudskåren här steg kvinnan är tamoner vi såg inte helt huvudtölne och ofta när lucka där helt inte lugga kött som män men det kunde bli att hatte för det där täcker inte längre tog kvar så här men i allt så långt att komma och jaunar där blev mera fåda på sig. Det var ett fartiblar här. Att nu vet du. Nu 23 vet nu också runt allt ja. Nej, nu är det ett Sky mot Härlige. Det hukte det bästa så här. Men bästa för resten trippel här. Det kommer säkert att bli spännande. Ja, hur 6 tror jag. Nu räknar där vi för bo i mina och sätta ner båda tvär. Dubbelt till Landiko så för någon stäv första set nu. Det 5 var det. Så nu jag netto så måste ha det olika till Alfiat. Fest ut nu Jan så nu startar jag. Ja, 5,5 tror jag. Nej, det fick en dubbel 15. Svipsar bort till lättare. Annika stod vid dubbeltal. Att det är olika till först så blir det dåligt brukar nega på det. Ja, det Annika Ivas är inte själv kvar ska färra nu. Jag får det olika till som kan bruka den där. Jag får nej kvar. Det är ingen stad du går. Vi ska bruka det olika till för jag kommer lucka det. Nej, det får nej. Det är nog månen vi söker med spel så kvinnor och män så att det kommer ner här så. Ja, då trubblar vi att få dubblarna och spela sig ner ändå. Ja, det är de stora månader som är man folk och kvinnor spel. Jag hade det. Det är räcka dubblar. Ja, det är det sista bättre jag sett. Det kunde sagt hans få tror 100 så någorlunda lugga för att. Vi ser också ofta det att få för en sett. Ja, det kan vi så hänga det dubbeltal. Ja. Att det är olika till först. Då är så dåligt brukar snacka på pilar. Nu 8 efter allt, ja. Det tjejer ja. Så då får jag ner rätt. Det är hon Gustav det kan 25. Bäste. Nu fick jag så tjejtal så hon över. Vad ska det tror jag? Ja, dubbelnotch. Ja. Tjej, hade gammalt där 8. Nej. Nu går det ju alla okej. Nu brukar det kanske vara vanliga gå på där.
Vi kan Birstein. Birstein troblagarna får en dubbla kast efter, så räcker han då färran. Ja, här brukte det några pilar ta det kommer ner lucka och till lucka. Det som är den stora målen där. Kan vi ta vi. Det är ganska här vi såg den stora mån eller förska kvinnor och utländska kvinnor att där spelarna ska lika gott som det bästa förska män vi får i toppen. Eller bättre. Ja, det är nog det att ser man skipa vändningar utananda än i förrjun. Nu är det 2 kvar i veckorna. Ja. Det är det. Ska alltid ha på i nordliga handen så måste det vara en timme, 2 timmar på det. Ja, så ska alltid nämligen kasta jaunan. Det är alltid det bättre för män och kvinnor, men kvinnor kanske inte raskare vänner. Ja, jag hade inte akkurat kvinnor för en raskare vänner. Jag ska ta vänner hemma. Jag hade inte vänner när jag fäller. Nej. Här är det ganska mest här i Sandöden. Då är vi ofta se flera kvinnor i Sandöden komma längre. Ja, där kommer nog så länge kvar jag vill. 26. Ja, vi minns inte hur spalde kvinnofinalen i fjör. Lydia vann. Men tar vi våra samtidigt sejan, tar var det ju etna som är finalen. Nu har vi ett Annika-finalen. Ja. Det är inte längt från att det var Elisabeth i fjörda, så vi kvarst år här och det så tror jag har haft en Sandia kvinno som annan parten i kvinnofinalen. Allra helst stod det här, kanske är dåligare till vänjen inne. Det är Moira Sucha fram i middel där främst än Ja. Haunar Dashvilla är nog bara bäst, ja. Och mig. Ja, och visst det är visst nog skrasat i Arja där nu. Ja, Så har vi Lissa i Haunar där det har vi ja. Men det är aldrig inte kvinnor för det är så raskare vänja. Men här med tammonen vi gör, vi har haft flera kvinnor alene lika bäst. Annika har spelat fast alene så Team Sandra lika bäst nu. Lydia har alltid spelat fast av en av de 3 linjer jag där. Terje har spelat fast en linje klassiker där. Det får det var alltså vänner jag var spelare inte mer mot dem. Ja, det kan ta det är inte välja att få. Nej. Så vänner la dister så har fast det kräver Moira. Det kräver mer till ett annat tempo där var spalt då. Ja, det går next shot. Det kvicka ju rockna. Ja, och vi vet att jag ska ge oss inte. Halvfjärs. Norska så vi så att där kommer ni mot tullen som går lokast. Sjaltan vi söker hur Lucian kvinnor men det kommer fyra. Vi där vill upp i 100. Ja, vi där var haft Lucian i 100 år. Det här var det Jakob Kappelgård. Vad ska det högsta Lucian kvinnor bli det? Högsta som minns akkurat nu är det 100. Halvfjärs. Tjack vänner. 100. Halvtrush. Jag tänker gott för det. Jag hade var lucka i fjör. Ja, jag vet inte. Oj, nu fjärde. Visste man där 2 Ja, nu blir det 2 Halvtrush. Nu är det säkert 12. 12 och då 20 eller 20 och 16 och för 20 och då 16 ja. 16. Hon lockar första boll, vi kan nu. 2-0. Det var flott spel. Det var bäst sett vinner om pura grejt. Annika inte kom ner namen. Här så vi det här var det kanske inte så hög score som första sättet men hon lockar på vägen. Vi kommer inte på att rädda på det. Fjärde. Det är rätt att skorna är ju så eller hur. Men det är det nämligen viktigt att kan göra för fördelas det om om du tar lucka väl. Ja. Bonus av mannen och kvinnan till kvinnor där vi ser på 100. Tar det som oftast män för 25 till där kvinnor skorar näck tar det att män kicksa. Ja. Oj, nu trusch. Det här för en öjnutrush för 2 mål på illan.
Ja, det är nästan Chelsea. Tredje. Seksogtyve. Åttetredje. Det går sent ner efter. Annika må till att finna luckan för annars täpen det nog kött. Som så jag skärmen så spelar kvinnor finalen bäst av 6 set hon. 45. Ja, så man Annika nog helst komma väl vid nu. Jag vill Annika där på detta sättet så är det nästan omöjligt att vinna för i träck. Ja, det är inte så öliga lätt. Nej, det är inte lätt. Det är tungt. Det var vi där Lars som har rätt för tror jag. Ja, men det är man gammal nu bra det. Ja. Det blir till men det är tungt. Ska du finna ett annat grej? Men en tar filchas så är det inte Ja, nej, här är inte bunden i hästen. Det kan föra på vi som nu. 100. Så fick vi en trippel här. Ja, nu kom Birsten ner av Luching. Trujutrush. Bishop manglar 150. Ja, hon har en trippel här. 2,5 rätt nu valde jag. Ja. Det kan sagt han spelar sin nya buckle där. Dutchhoff. Ja, 4 rätt ja. Det blir så till att locka vid trim på den utan att det blir större. Det bara kan det då där. Ja, ganska inte. Det var nog så 13 ja, atlet ja. Så för den här. Nej. Vi är inte 28-4 nu. Jo. Ja, men ja. Så fick hon trippel ändla. Så 15 efter. 6-rush. Ja. Detta var synder och eldot. Det kan lägga sin du säga att sätta för. Ja, det var nog det ringa som skulle Ja, hända det var en vanlig äldla var så var det inte så gal. Nu var det Fjörde. Bishop manglar 15. Ja, de manglar 8-4, det var så tryggt att du kastar mitt i mellan 8 och 16 och så fart av andra. Score. Annika manglar 2. Ja. Det är nu de manglar 15. Nu har du 2 stor 12 vid syna och du som dräkare. Eller kastar efter. Ja. Nu är det alla färgerna att olika till alla färgen för dig. Ja. Här är en full rush och då på 4 rätter. Ja. Nog så länge fram. Först ska så här med olika till Arne släpper kasta den dubbel. Nu kan man säga press i för Ivra Birst, ja. Ja, så då på 4 isen till Birst. Ja, så för dig. Så det han hade vansigt att det olika till så ända då att det begynte vi. Ja. Annika är så då på 4 nu. Så går vi Charlie ner i line. Först ska så stadigt ha ett olika till för att. Och ni fick 5 och då på 5 till ganska alternativ. 5. Annika manglar 4. Standa båda doppla. Ja, nu är så bara en dubbel till sin demonia, ja. Ja, nu kan jag. Så fick hon första sättet. 2-1 till Birsten. Hej, Birsten kända 15 här så har hon haft nästa större möjlighet att vinna där och finns inte 3-0. Så kunde man sagt att det nästan var avgjort, men ja, nu kommer Annika. Annika kommer in i listan. Nu är det nästan öppnat. Ja. Det vill se. Tredje. Trush. Vi kunde se vid det sen det var tripplar i sin nu. Nej, men ankre ver ju akkurat trust där det röst nu. Ja,
råknar jag vi har kvinnor i rumliga man nöjda hvis det bara få Sucha Pulla 20 skora trusch. Så kommer där rumliga kött ny. Här man spelar vi när kontrollerar och nu så är det ett gott spel. Ja, det är det. Så blir det ett helt brukligt spel. Ice nu man får gå upp. Ja. Gossier för vad det är. Det ganska snackt av det kommer från andra men för vad det är hvis du får kvar trusch för så är det väl. Ja, man kommer längt vet du. Ja, så är man de möter de flesta spelarna väl vi. Men så vi sett någon Arjen, att Byrste kom ner och skulle lucka Arjen. Det är 6 spelare, en Annika kom ner och lucka. Annika vinner, de rakte. Ja. Så hade vansinnigt att du ändrar en olika del som är lågt. Så du begränsar du kvar att du kan kasta ett rör. Ja, de flesta de har favoritdopplar som de har valt att bruka. Så regnar det att komma ner att kvarja för och det kan kosta. Det är det. Triple 12 av en och här tälja is nu. Så längre väck från Atla men han till. Allt Simon. Oj, nu trätt. Trusch. Gångur sent men sikkert ni skulle kalla det där. Nu vill jag rätta narska stölden som det kan lucka vi. Ja. Första färden till lär så kan göra stora mål. Släpper första prova. 6 Ja, det är Annika hur finns det några sälja tripplar. Han fick en triple nu chan. Men triple det björs ganska inte heller visst inte färda. Det var mest en spårning om man lock. Ja. Första man där 184. Hade vi där sett för triple 20 och en triple nu chan just det nu. Där playoff får mer dribblar detta men det är ganska det är som de helst vänner vi spela. Och stora scen och vi ropar och Askvar och larm till avskanska där spel till time något som det ger som man kan rocka vi. Ett av stora där och här är extra pressad. Ja. Det är det. Och ta hämta distan till nu att lycka. Ja. Första man där 8 Men nu är det rumliga jävnar. Så nu är det spårningen. Det stora målet med om det blir 2-2 eller tror jag. Ja. För där bara. Nu ända i Byrste 2 allt och 21 Det är 2 allt och ja, och vad kör det kommer in för. Ja, så blir det 4 det ja. 84. Annika man där 6. Så nu må Annika kanske röna lucka. Annika må pröva att lucka det. Ja. Det är ju tror jag på där många går upp från. Att hon luckar ju första på Johan ut om 6. Utgångspunkten. De får ganska här hon 2-3 nu. Dubbel 16. Ja, dubbel 8. Vart vi så innan. Ja. Första man där 4. Dubbel 20 bestämt. Ja, så är det nu rymliga lagt väck. Och så ändrar den första så men när ända fly från första Johan där spelade Jonga det väl och allt. Ja, jag får för nej. Annika man där 16. Nu kan Annika ta sig. Ja. Annika kan bara koncentrera sig på det. Det är lie. Det var line men inte helt ner. Unika Byrste ger där uppe. Där sätter man mig. Det är väl lucka rättliga väl hon kommer ner då. Hon har haft problem att komma en upp men hon kommer någon som luckar runt kött. Det vill säga. Ja. Men så vi också så för att det står lunch och prova boa. Ja. Nu så jag att nu är det blir 3-1 till Byrste. Och hon ska bara ha sätta rätt. Ja. Och Annika ska lägga ut. Ja. Det har varit väldigt tungt. 36.
4. Visst är ganska en spelare som har haft stabilt högre score än most spelare så att säga. Ja. Visst det kommer längt i ötten kappingen som vi har akkurat samma att Lydia det kanske Lydia vunnit visst ända nummer 2. 38. Visst det kommer längt de flesta kappingarna vi har. Och kanske nämligen akkurat då att hon luckar rymla kötte mot som var vinn. I så ankrar jag distrikt jag finner där stå i evighet och kastar dubbel 2 och dubbel 8 så det är inte jag sen det är nog det där. Ja, där lockar man kör med till att det är onkel män som måste stanna att hemma. Ja, det är det. Det är det. Där kommer helt på sen. Nej, men ja, det är faktiskt en fin dyska kvinna. Ja. Det hade jag. Vi vet att det skor inte vill skåra alla tøyna, men 24. Men det är hända finalen här. Där kommer ner och ja, och så är det faktiskt Lukas kött. ja, det var också sett där stod igen alla. Men jo, alltid att det är en helt okej distrikt. Ja. 38. Och att det är i alldeles vi inte det med all danskon, svenskon, kvinnlig spelare så får det inte jävla hötul helt men det lockar skildar några och det är nog moner. 25. Det som jag vill säga och danskon, svenskon, kvinnor som har varit i förrän så. Här får helt inte 100 eller 5 års alla tøyna men det lockar det här skjuter en juggnes kvinna så. Det är nog moner. Det är nog helt inte så svinkan som åkare. Nej, nog inte nej. Alltså åkare räcka 4 eller 5 plus och så får han ner i tjej eller och så där. Ja. Det har lägger nog snack för distan, men still vi har sån distan har vi inte det. Nej. Så alltså jag vill säga att jag har alltid stå i blivit att vet hackre än vad det var i fjör. Ja. Synd stabilare spel. Kanske inte ödlen det som vi inte så inte kör på men tar vi komma långt och så har sen semifinalen. Då har spelat där rätt väl. Mot långt de första distan där. Det kanske blir ojämna spelare. 28. Nu är det står första dist som har spelat det och det är 50-50 hur vinner han och ta texten och jag får spel i armen och blå höjder och det därför räknar vi att det är en två dister. Och det är så att det första dist jag timen upp gör. Då vill jag menar man låter av alla de prövar vi upp i minst en för ska träffa och är det kommer på. Så man visst hon knå skor under nu natten 2 då. Så vi måste gå för att hon att det är gott. Ja, hon får rätt att få det sätt och jag just det nu. Visst det här så vet jag vet inte hur för jag säger för. Nej, inte så jag Helt ju i gamla men har vi kommit köra på andra. Ja, men jag gör det som väl. Då det var Gunnbjörg som inte har sagt det. Ja, och Johan är Johan Edvard, ja. Helt inte så säga han här nu det. Och rakt en tjej för ni är 25. 25, ja. Jag vet inte om för att säga alla tror inte. Ja. Så passar jag brett fältet för ett. Nu fick hon nu var fyra rätt då. Vi hade trippel tjej. Ja. Dubbelt 2 efter. Vi hade trippel tjej så var hon fyra rätt, ja. Ja, fick hon på det så är natten 2 rätt. Det är hon ganska heller inte emot. Nej. Nej, det friare kom upp att det alltså topp 16, special räka dubbelt 2. Ja. Så har du några chanser eller räka innanför jag vinner utan att få för dig. Man glömmer att 2,5. Ja. Det är rätt triple 16 där för jag får ju och färna switchen. Först kan du avgöra det nu. Att du skjuter. Det är ju så långt veck från dubbelt 16. Jag vet inte hur de fer nu. Men det är nog det hon ser skorre eller stövna här är så där nervorna. Ja. Här så är de 16 efter igen. 16. Annika Vandar 25. Annika, jag vet inte vad vi. Eller Annika för gröna bollen och för de bara och det olika tal och så. Prova bollen och vi nu inte alls nu. Det går nu igen.
kan inte nej. Så jag släpper inte prova lucka nu. Nej. 16, Birste vantlar 16. Birste dubbel 8 så är de förmästare. Ja, Birste är närvarande nu och längt väck mot dem är Johan. Det är nog inte överkänt om färden. Nej, det är aldrig inte det. Jag hade nästan spalt väl det. Spalade gott några jauna det mot Terry och Elsa då jag bara kunde för men så jag tar aldrig under spalt rum väl. Och hon jag hade helt styr för känt jag norr alltså. Nej, Då nu lite kommer finalen så tycker vi ja det kör inte för mig att det är han som före sig finalen. Det vill säga. Det är grund för den center som center i det. Och lucka i Annika. Nu lucka i Annika. Vi har nästan klar fyra på bara Birste släppa åt. Jag tror alla välkomna ner och lucka. Så Birste missnöjt några bullar. Ja, Birste hon brukar få några. Hon försökte för ofta tjej vid 2 där. Har rätt det. Ända det. Så kostar det. Ja. Och det så jag just sett den. Annika kom ner och lucka. Brukar äga på inlös ända Olga till nu. Annika var så Eisne Olga till och färs ut Olga till och lucka. Så det spåring man kan klara att hålla sista set ur. 28. Så långt där följa så ber alltid. Ja, det är inte månader än så. Nej. Trusch. Långt där följa så kommer vi till Chefskriva Annika. Kommer vi dit. 45. Visst är alltid färd nog så ofta att jag första på. Jag vet inte om färd vi vill jag tror jag. 8 trusch. Det ser så ut kvar. Det ser så ut kvar. Jag sitter mitt i att jag vet inte om jag gör det vi vill. Men så är det att det är inte långt ända där i triple 12 och Ja. det är nog inte vill. Nej, det är nej vad vi vill ja, men ta till det är gott att få. Ja. Men stanna blue kanske sin där granat just. Tog ju på vi. 26. Jag känner inte vad 60 år. Det är annars så. Det är som ungen inte få. Det kan han lägga ner 6. Jag kan det. Oj, det fjör. Vi tar nog bara prova ofta vi irriterar så det finns 60 och alla kan trussla mer. Det känns mer än så fyra. 60 till sigrar sin det du spjär i på innan så där. 8 trusch. Ja. Här fick hon efter en triple och Ja. Så Annika inte färra rum i kassen nu så har vi Birste ända 4 månader som släpper att pröva att lucka Arne Annika. Oj, det fjör. ja, nu ska Birste bara få en ökro fjör det så kan hon lucka. Ja. 26. Efter 60 år, det är inte akkurat. Optimalt. Oj, det fjör. Nu är det rätt jaunar. Nu är det inte månader. Nej. Det går jämnt då. Det går kött men det går jämnt då. Nu såg jag först att det ni med lutching så färden typ nästan kvar i sätt. Så färden är att släppa bra. Ja, och till här man kan säga att det är viktigare av. Ja, han är viktig för er. Birste Magnar Øydefors. Nu har Birste möjlighet. Ja, för något trippel nu kan visst. Han inte. Så jag vet inte vad Birste ger 2 tror jag. Men röd nog farne 12 boll men Ett lat triple Birste för trippel touch så ja, han prövar det. 20 nu så han vet det. 12 så för det. Ja, det är så då. Annika Magnar Høyre. Ja, det är gott nyss på Birste. Lucka nevan ner så du släpper Birste att pröva. FM poilar, matchpoilar kan vi kalla det. Det är ju fler in det nu. Ja. 23. Birste Magnar Fjörd. Ja, hon kan bli Ja, hon är första poilar nu. Blir för mig så vi ska färra. Dubbelt. Så vi måste ner dubbel nöjtjan. Så ska han ner dubbel nöjtjan, ja. Till att dra in. Kanske inte så snällt.
innanför. Jag kan säga nu så gal, nej, tror jag. Det manglar dubbelt. Ja, ja. Annika där 17. Annika kan nog kontra. Vi håller Janne. Ja. Att det är inte så öljarikt. Nej. Det är allt spelarna nästan samma steg. Men nu får han så inte. Nej, nu räcker det nog. Så nu släpper Börse att tror jag på där. Första där 16. Ja, Här nu var ser nattmålagan. omvuxen ut. Det är nu ett litet. Ja. Här var han. Förre mästare, Chuck Winnon. Ja, som Christian säger, vi har finns ju också första förremästare där. Första Sigvart förremästare för kvinnor. Att synder oanta kanske, men fullt upp på bord vill jag säga. Ja, vi checkade hända det som så där att hon var inte stinnar där kom ner om 200. Här fick hon en trippel. Nämligen ja. Och det är han som rättar henne hända det stund. Men det sista sättet jag kickar hon några boiler dubbeln men Ja, slapp så legal. Nej, men bäst lucka i rymliga väl. Hon fick alltså tripplan att hon kom ner om 200 att göra det mål och slapp att prova första kvarten sett. och här sen det som var det inte så ovant att hon vill ta sig av FN. Jag hade det. Nej, häst det någon. Så att hade varit första finalen. Ta gånger låta så får vi finalerna och i tvåmålsläget kommer någon om vi överallt då.